Hej! Välkomna åter till Roslagens famn. Ja, senast vi sågs så skulle jag ju grilla grisfötter här utanför. Och det gjorde jag också. Tillsammans med min allra bästa polare Stig. Ja. Hör du? Det var fina grejer det. Och gott var det också. Och käka grisfötter med salt på. Och dricka sånt här brännvin med currysmak. Mums, mums! Som ni kanske kommer ihåg sedan förra gången så är det här det stället jag befinner mig i nu. Min halvbrorsas gamla stuga här i Roslagens famn. Ja. Väldigt fina grejer det. Idag ska jag inte grilla några grisfötter. Nej, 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 nej. Däremot ska jag grilla sån här, vad heter det, älghamburgare här utanför lite senare ikväll. Men det är inte nu. Nej, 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 nej. Det är om några timmar det. Ja. Och då kommer kanske Stig hit igen. Det hoppas jag i alla fall. Han var lite osäker på om han hade tid och lust till det. Ja. För i Roslagens famn på den blommande ö. Ja. Tallyho! Ni får ursäkta. Jag är nog en liten smula full. Men det får vi ta med i beräkningen. Ja. Och stå ut med och sånt där. Och gilla läget, som en del säger. Ja. Oj. Oj. Nej! Det spänner i ledfan. Det vill jag inte. Fan. Fy vad det pockar. Oj. Så. Nu känns det lite bättre, tror jag. Jo, det gör det. Nu måste jag gå och nyktra till lite. Hej då!